Vad fan? Jo, spelas in. Vad är det för någon skillnad egentligen mellan Litauen, Estland och Estland och Ryssland? De talar ju samma språk i Ryssland som Estland, Estland och Litauen och kan ha olika dialekter, men vet, vad är det för någon skillnad egentligen? De har ju samma kyrkor och alla så jävla religion i de länderna. Estland, Litauen, Estland, Litauen, Lettland och Litauen och Ryssland. Ja, och Ryssland har en jävla politik, eller en jävla Putin. Han kan kyssa sig i röven. Ja, en snorkråka i näsan faktiskt, ja. Det får jag ta väck sen. Vad fan är näsan? Ja, fan. Har jag en kvar? Men när snorkråkan kvar i näsan alla. Ja, för så är vi. Så vi säger, ha, ha i näsan. Ja.